Y'all, you see mama cooking, making some plantain. You feel it? Huh? Feeling that shit? Yeah. Yeah. 2000 mixtape. Yeah. Hello. Vad smäller? Crazy gang. Vad crazy gang va? Crazy gang. Så vad tycker du om TV4 Plus då? Ja. Då kör vi kylskåp. Ooh! We balling, we got money. Yeah, we got that juice. You feel it? Huh? Yoghurt drink, passionfrukt med lite smak av persika. Ja, det är jättegott tycker jag. Ja, det är trevligt. Ja, crazy gang. Kolla här. Uff. Från USA, straight from USA. Hunts. Who's hunting? Måste ha Maggi i kylskåpet. You feel me? You got it. Got bread. Defrosting that fridge. Got that food. Oh shit. Mamma, det var inte jag. Det var en macka jag hade. Alright. Yeah, let's take a view in my house. You feel me? Yeah. My house like a bachelor, you know, dirty all the time. Hey, alla som inte har smakat det här, ni är inte riktiga människor. Det här är... Måste visa detta. Kolla. Shit. Jag måste se det här. Det här är galet. Ska vi som nya toa. Kolla hur fresh den är. Team Fresh ain't got shit on this. Helt renoverad. Tog 3 år för dem att renovera. Fresh mannen. Crazy gang. Där. Ni alla som inte har sett min pappa här. Swag. Kolla, jag har så swag pappa. Han har en pappa på sin pappa. Wow. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är stressad. Här är dörren till söker. Nej, kolla hur mycket städ. Helt stökigt här. Ey. Kolla nu, ni måste kolla det här. Chilla. God damn. Måste göra den här videon. Vart fan är för kontrollen?